Griffi mot Niederman som har fint möjligheter till sig. Riley Woods i mål. Det reducerar 2-3. Randy Moll Nick Halloran gör sitt första i Modotröjan. Vinicius tar inte mål i powerplay mot Vita Hästen under gårdagskvällen. Målet blir 90-tal, här kommer det. Riley Woods. Där han haft med scen i samarbete. Och här kommer läget. Halloran söker bort till sidan. Här kommer läget. Och skottet i krysset för Emil Wahlberg. Nu funkar det. Nu är det jobbigt för gästerna. Svenningsson. Ja! Här kommer ledningsmålet, Nick Halloran. Riley Woods. Woods och bra spel från Modo. Det är 1-1, Mikkel Ågård. Jennifer Karlsson. Och det är 3-2 för Modo som har vänt i den tredje perioden. Vi ser ni igen. Wilbern, här jobbar man där utifrån och där sitter Södergran i mål! Johansson! Nu kommer Modo igen mot Sedjov och då är det 2-0! Back återerövrar. Back passar och då är det 4-0! Och så läge för Ågård och då är det 5-1!